Älskling, vad gör du? Det är dags. Welcome to the cold and brutal outside. So we are picking up keys to the car. Thanks, bro. Well then, we are on our way. Mmm, that's so good. Tack för pannkakan, älskling. Yep, that'll do. Can't believe we're finally rolling. Now the first team member to enter the sports wagon is... Hey, bro. Good morning, bro. What's up, man? How are you? We're good, because we're going to Norway. Are we? Yes, we are. I thought we were to Spain. No, shit. Jag blir så jävla trött för det här. Ja, det är fan. Lite ner och ser. Ja, filmar du? Film kommer filma allt. Nej, känner vi med. Nej, men vilken inredning. Nej, nu vet Sixt. Hade de sponsrat oss hade vi sagt att det är där man ska hyra bilen med. Här fick man punga ut. Och det där är knappen. Soltak. Jajamän. Han hittade den. Men Emil hittade knappen. Jag hittade den. Här åkte han med. Vad var det där då? Det var mina solglajar han hade i facket här. Man har ju lite ljuskänslig så här på vintern. Det är lika bra att vara på säkra sidan. Ja. Du tog med simglajarna. Ja, jag tog med dem. Jag tog med dem, jag tänkte sätta på dem alldeles strax. Ja, men gör det då. Man vet aldrig när den jävla vindrutetorkaren slutar fungera. Ja, känsla av en sak att det kommer bli en del svenska den här vloggen. Okej, okay, so we're stuck in the tunnel. Dra åt helvete av bilar! Backa! Men du, vilken jävla tjockratt. Om det är någon som vill följa oss längs resan har vi med registreringsnummer NKZ22A. Vart fan är vi ens? Då är vi inne i klara tunnel. Åh, helvete. Hello. Oh, so it's me who's driving this little camera. Take a look at this skyline. In Stockholm, taking a look. I have a little shield in here. I do. Yeah, the Von Gerber. You wanna marry me, huh? And over here we have the Sheraton. Yay, we're taking you. A little guided tour through Stockholm. Now we found the third member to the family. Antonio. I'm good. Awesome. I'm good. Now we're gonna be in this car. Pee. For 9 hours. Forever. We're gonna pee in this car, did you say that? No. I won't pee in the car. Don't pee in the car. No. Please, guys. Okay, I promise. I'll see what I can do. You promise? No, can't promise. You said you promised, and then you said, I'll see what I can do. Can't promise anything these days. We're gonna die! You're safe with me, bro. No! Stop yelling in the car! No! I'm wearing the glasses and I'm deciding what's going on in here. No! Yay! We are happy to announce that we have found the missing member of the team. It's Caitlin. Var ser dina saker då? Här i den lilla jäveln där. Åh helvete vad du packar duktigt. I flown all the way from Texas and we're finally here. Oh yeah, now we're finally here. We're running from Texas. All the way from Texas. We're going to bring Oslo. Just bring some American muscle. Yeah. Nu kör vi på sportplusen här, är ni med? Adrenalin. Adrenalin är just där hela min njure och hela min... Vad med du då? Ja, jag får snabbt ut i de här. Två. Ett. Vad fan är det nu? Aaaaaah! Can you lugna? I'm driving a car here. Fan. We just stopped because we're going to flush our legs a little bit here in Arvika. It's going to be very fun. Är du fan? Vi är faktiskt lite hängjuter, lite biljardbord där och grejer. Jag var jävligt sugen på att köpa ett flipperspel. Så googlade på Block och så här. Jag gick in på Block och kollade. Vad kostar ett flipperspel? 50 000 liksom. Det var helt sjukt. Place is huge. We're here at CrossFit Media. Shout out to you, Eric, for letting us in. I think we're gonna be here for like maybe half an hour, and just to make sure that our bodies are under control and ready for the action tomorrow.
this is it. Tror vi kommer säga hej då här. The end of the world. Menar att vi ska säga liksom på roadtrip vloggen. Ja. Vi måste se när vi åker in i Oslo typ. Ja, det är sant. Well, we're at some kind of outlet, almost at the Norwegian border. Now, the first event tomorrow is going to be a hill run, I guess you can say, in the ski slope. And we don't know yet really what we're going to do, but we think we're going to drag something up that hill. So we're buying gloves to be on the safe side. Friends! You can actually make money from buying money. Yeah! Oh, yeah, take as much as you can. Take as much as you can. We're going. Det är fullt fräs här inne. Det är alltså klockan är 12 mitt på dagen. Det har aldrig varit så här mycket folk här. Välkomna. We have one last stop before we enter the Norwegian border. You made it! Cassandra! You've been gone for my love! Jag visste vad det jag skulle göra. Hur mår du, Finn? He's saving himself for you. He's saving himself for you to the 14th of February. The little thing here is for you to explode. Guys, see you tomorrow. We need to get some well-needed sleep. 1, 2, 3. Good night! Vi tar räkningarna så stänger vi av elen för dig. Då blir det becksvart. Kortsvart, så är det ingenting.